bibliotekarien. Fru Björkman. Ja, hej. Du kan säga Linnea. fru Linnea. Jaha. Inte den vanliga frun här inte? Nej, den vanliga... Nej, det är jag som är här. Bibliotekarie? Jag är bibliotekarie, absolut. Ja, vad fint, ja. Tänkte be att få lämna tillbaka de här. Mm. Det var Hedberg och det var Strindberg. Ja. Och Berg. Tack. Ja, tack. Och du vet att vi har en återlämningsmaskin där ute i entrén. Har ni en maskin i biblioteket? Ja, absolut. En återlämningsrobot. En robot, ja. Ja, tack. Då lämnar jag tillbaka dem här i alla fall. Okay. Jag har en fråga också. Ja, absolut. Det är till mina barn där hemma. Mm. Den här nya trevliga barnboksförfattarinnan. Mm. Vad är det nu hon heter då? Det var ju så mycket debatt om den här boken. Och så kom det en ny nu i år. Oj. Den här. Ja. På L. På L. Sara Lövestam kanske? Nej, det har jag inte hört talas om. Mm. Maja Lunde. Nej men ja, nästan, lite Lunde, men Linde, Lindgren heter Lindgren, hon ju. Okej, okay, ja. Astrid Lindgren, ja. Det kan väl stämma. Astrid, ja, absolut, men ja, det är ju inte en väldigt ny författare kanske. Ja, ett par år kanske på nacken så, men ja. Okay, ja. Mm. Jo, den här nya då. Nils Eriksson. Ja, men precis, ja, Nils Karlsson Pyssling. Har det kommit ut en ny utgåva? Ja, alldeles ny. Ja, okej, okay, ja. Så det ska bli spännande att läsa alla berättelser. Är det en bilderbok eller kapitelbok eller är det en ljudbok eller är det en pappersbok du tänker? Ja men böcker är väl nog brukar de vara gjorda av papper. Ja, ja. Jo, papper. Ja. Pappersbok blir alldeles utmärkt. Ja, okay. Här har vi den. Nils Karlsson Pyssling. Astrid Lindgren. Det ser riktigt ut. Ja. Och det är en riktig rygg också. Jag tycker annars att det är väldigt, väldigt bråkigt här. Det är så många konstiga färger och så på böckerna. Har ni slutat binda in dem? Ja, nej, det gör vi inte längre. Jag känner mig faktiskt konstig. Kan jag få sätta mig lite? Absolut, självklart. Och tack. Åh, det var en grön stol. Ja. Fru Björkman. Ja, absolut. Har ni tid att sitta lite bredvid mig? Självklart. Det var snällt. Jag förstår inte vad det kommer över mig så mycket här, som att den förra boken jag läste, före dem då jag lämnade igen idag, det var den här 1984. Har du känner ni? Ja, det är en framtidsskildring. Ja, klassiker vet jag. Det är lite tidigt att säga kanske, men en framtidsskildring. Jag tror jag vet vad som har hänt. Mm. Jag drömmer att jag är i 1984. Är det år 1984? Nej, det är inte 1984. Nej. Så det är 1949, precis som vanligt. Nej, det är 2019. 2000? 2019? Ja. Det är 70 år fram i tiden. Ja, då är det inte konstigt att ett och annat är lite annorlunda. Nej. Då är det väl ingen idé att fråga om jag får ta med mig min gosse och tös och att komma på en sagostund, för det finns väl inte då? Ja, absolut, vi har fortfarande sagostunder på biblioteket. Ja, nej. Så ett och annat är sig fortfarande likt? Ja, biblioteket är fortfarande till för alla och att låna är gratis, precis som det alltid har varit. Ja, men det var då glädjande att höra.